Ur djupen ropar jag till dig, Herre. Herre, hör min röst. Låt dina öron akta på mina bönesljud. Om du, Herre, vill tillräkna missgärningar, Herre, vem kan då bestå? Då hos dig är ju förlåtelse, och det man har fruktat dig. Jag väntar efter Herren, min själ väntar. Och jag hoppas på hans ord. Min själ väntar efter Herren, mer än väktarna efter morgonen. Ja, mer än väktarna efter morgonen. Hoppas på Herren, ty hos Herren är nåd. Och mycken förlossning är hos honom. Och han ska förlossa sitt folk från alla dess missgärningar. Om vi bekänner våra synder, är Gud trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Amen. Amen. Helige Gud, tack för att din sons död på korset har räddat oss från den eviga döden. När ångest drabbar och vi frågar varför du har övergivit oss, bär oss genom mörkret till ljuset i ditt rike. I Jesu namn. Amen. Hör Guds ord från profeten Jesaja. Vem av oss trodde på det vi hörde? För vem var Herrens makt uppenbar? Som en späd planta växte han upp inför oss, som ett rotskott ur torr mark. Han hade inget ståtligt yttre som drog våra blickar till sig. Inget utseende som tilltalade oss. Han var föraktad och övergiven av alla. En plågad man, van vid sjukdom. En man som han vände sig bort ifrån. Han var föraktad, utan värde i våra ögon. Men det var våra sjukdomar han bar, våra plågor han led. När vi trodde att han blev straffad, slagen av Gud, förnedrad. Han blev pinad för våra brott, sargad för våra synder. Han tuktades för att vi skulle helas. Hans sår gav oss bot. Vi gick alla vilse som får. Var och en tog sin egen väg. Men Herren lät vår skuld drabba honom. Han fann sig i lidandet. Han öppnade inte sin mun. Han var som lammet som leds till slakt, eller tackan som är tyst när hon klipps. Han öppnade inte sin mun. Han blev fängslad och dömd och fördes bort. Men vem ägnade hans öde en tanke? Han blev utestängd från det levandes land, straffad för sitt folks brott. Han fick sin grav bland de gudlösa, fick vila bland ogärningsmän, fast han aldrig hade gjort något orätt.
aldrig tagit en lögn i sin mun. Men Herren tog sig an den han sargat, botade den som gjort sig till ett skuldoffer. Han skall få ättlingar och ett långt liv, och Herrens vilja skall förverkligas genom honom. När hans elände är över skall han se ljuset och bli mättad av insikt. Min tjänare, den rättfärdige, ger rättfärdighet åt många och bär deras skuld. Jag ska ge honom hans andel bland de stora, låta honom dela byte med de mäktiga, för att han var beredd att dö och blev räknad som syndare när han bar de mångas skuld och bad för syndarna. Så lyder Herrens ord. Vi lyssnar till långfredagens episteltext som är hämtad från första Korintierbrevets andra kapitel. När jag kom till er bröder var det inte med förkrossande vältalighet och vishet jag förkunnade Guds hemlighet för er. Det enda jag ville veta av när jag var hos er, det var Jesus Kristus, den korsfäste Kristus. Jag var svag och rädd och full av ängslan när jag uppträdde inför er. Mitt tal och min förkunnelse övertygade inte med vishet utan bevisade med ande och kraft. Er tro skulle inte vila på mänsklig vishet utan på Guds kraft. Vishet förkunnar vi för det andligt fullvuxna, men inte en vishet som hör till denna världen eller denna världens förgängliga makter. Vad vi förkunnar är Guds hemlighetsfulla vishet, som var fördold men som redan före tidens början av Gud var bestämd
att leda oss till härlighet. Den kände ingen av denna världens makter till. Om de hade känt till den skulle de inte ha korsfäst härlighetens Herre. Vi förkunnar, som det står i skriften, vad inget öga sett och inget öra hört och ingen människa anat, det som Gud har berett åt dem som älskar honom. Och för oss har Gud uppenbarat det genom anden, ty det är anden som utforskar allt, också djupen hos Gud. Aldrig någons arit har. Upplyft era hjärtan och hör långdagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Markus. En man som just kom förbi på väg in till landet, Simon från Kyrene, far till Alexandros och Rufus, tvingades av soldaterna att bära Jesu kors. De förde Jesus till det ställe som kallas Golgota, det betyder skallen. Där gav de honom vin med myrra, men han tog inte emot det. De korsfäste honom, och de delade hans kläder mellan sig,
genom att kasta lott om dem. Det var vid tredje timmen som de korsfäste honom. På anslaget med anklagelsen mot honom stod det judarnas konung. Tillsammans med honom korsfäste de två rövare, den ene till höger och den andra till vänster om honom. De som gick förbi smädade honom och skakade på huvudet och sa: du som river ner templet och bygger upp det igen på tre dagar, hjälp dig själv nu och stig ner från korset. Likaså gjorde översteprästerna och de skriftlärda narr av honom sinsemellan och sa: andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han som är Messias, Israels konung, nu får han stiga ner från korset så att vi kan se det och tro på honom. Också det som var korsfästa tillsammans med honom skymfade honom. I sjätte timmen föll ett mörker över hela jorden och varade till nionde timmen. Och vid nionde timmen ropade Jesus med hög röst: Eloi, Eloi, lema sabachthani. Det betyder: min Gud, varför har du övergivit mig? Några som stod intill hörde det och sa: han ropar på Elia. En av dem sprang bort och fyllde en svamp med surt vin, satte den på ett käpp och gav honom att dricka och sa: låt oss se om Elia kommer och tar ner honom. Med ett högt rop slutade Jesus att andas. Och då brast förhänget i templet i två delar, uppifrån och ända ner. När officeren som stod vänt mot honom såg honom ge upp andan på det sättet, sa han: den mannen måste ha varit Guds son. Längre bort stod också några kvinnor och såg på. Och bland dem var Maria från Magdala och den Maria som var Jakobs den yngres och Joses mor och Salome. De hade följt med honom och tjänat honom när han var i Galileen. Och där var många andra kvinnor, de som hade gått med honom upp till Jerusalem. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Långfredagen är en tyst och stilla dag. Avklädd, nästan orörlig. Den behövs. Den berör så många stora och frågor. Den handlar naturligt främst om Jesu lidande och kamp för människans skull, för vår skull. Långfredagen handlar därmed också om människans kamp i livet och för livet. I varje människas liv så finns sträckor som är särskilt svåra att gå. Ingen annan än jag själv vet hur mitt korsväg ser ut. Den korsvägen kan handla om att jag tvingas brotta med omständigheter i livet.
som bjuder motstånd? Är det något på livets skuggsida som måste mötas? Och jag måste kämpa med meningsfrågor, eller kanske med ångest inför själva livsupplevelsen. För många handlar korsets väg om att uthärda. Korsets väg kan handla om att bära på sorg. På sorg ett helt liv. Om att tvingas att stå ut. Stå ut med fysisk sjukdom. Och mycket annat som kan drabba en. Att vandra korsets väg kan också handla om ett utanförskap, om ensamhet. Och längs korsets väg så behöver jag sällskap. Kanske inte av hånfulla folkskaror som Jesus fick, men av några eller någon som vill gå nära eller lite grann på avstånd, men ändå finnas där. Det är viktigt ibland att få berätta om sitt liv för någon som blir så att det blir lite begripligare för mig själv, mitt i all obegriplighet. Men till sist är man ändå alltid ensam. På alla dessa korsvägar har Jesus varit och är. Varje smärta, varje förnedring eller död är i sig inte ett självändamål. Det är inte det som är poängen. Men genom att inte vända det ryggen, utan möta det med så öppna ögon som vi kan, så har vi också möjlighet att möta den smärta och den sorg som finns i vår vardag. Men långfreden har också ett annat ärende att förmedla. Att det trots allt finns hopp, finns tro, finns möjlighet. Med ett högt rop slutade Jesus att andas, skriver Markus. Och då brast förhänget i templet i två delar, uppifrån och ända ner. Slutade andas. Det betyder att Jesus dog. Om Jesus är Guds son, och som kyrkan i alla tider hävdat att han är en del av treenigheten, så måste det rent logiskt kanske betyda att när Jesus dör, så dör också Gud. Fast det är oerhört att tänka så. För det motsäger ju allt tal om att Gud står för livet, för livskraften. Gud är ju gudsvinden, som det står i Första Moseboks allra första vers. Den gudsvind som fanns före allting. Som gav livet och ljuset.
Men Jesus måste dö för att Gud vill vara där vi är, fullt och helt. I sig själv känna det vi känner. Det är därför på tillvarons botten som Gud finns som ett orubbligt fundament. Som ropar i vårt ställe. När vi inte längre orkar eller kan. Kanske är det det som är det yttersta syftet hos Gud och hans vilja. För då är det Gud som lider. Och ingen del av Gud är i det ögonblicket utanför korset. Nedan utanför lidandet, utanför döden. Så nära är Gud. När Jesus i sin förtvivlan och känsla av övergivenhet ropar: min Gud, varför har du övergivit mig? Så citerar han ju bland annat Psaltaren 22, som är långfredagens psaltarpsalm. En psalm som handlar om misströstan, om förtvivlan och utsatthet. Men som slutar i hopp och lovsång. Att Herren grep in. Evangelisten berättar att Jesus inte är totalt övergiven. Lärjungarna som hade följt honom i 3 år syntes inte till. I sin rädsla, i sin besvikelse och vilsenhet hade de flytt och stängt in sig. Men, säger Markus, längre bort stod några kvinnor och såg på. Några av dem skulle ett par dagar senare få uppdraget att berätta om den tomma graven. Att Jesus är uppstånden. Ett uppdrag de inte vågade berätta med detsamma. Eftersom de då var så skräckslagna. När Jesus gav upp andan så brast förlåtet i templet, beskriver samtliga evangelister. Det betyder att det finns inte längre något som skiljer oss från Gud. Gudsvinden, livet, svepte fram på nytt. Mitt i det mörkaste så öppnar sig himlen på jorden. Den människan inte hade kunnat se eller fått se, så blev plötsligt så närvarande. Mötet mellan människa och Gud var inte längre förbehållet några speciellt, utan öppet för var och en, för alla, för världen. Detta ögonblick upprepades 3 dagar senare. Då förlåten mellan död och liv brister. Det allra heligaste, det som människor byggt in Gud i, är tomt. Därför att Gud går inte att stänga in. Det har alla människor i alla tider försökt. Också den närmaste lärjungen Petrus, när han på förklaringsberget en gång ville bygga hyddor för att bevara och hålla kvar. Men Gud och Kristus är i livet, i världen. Kristi kläder är utdelade.
utdelade i världen och åt världen. Ett utdelande som sedan fortsätter i orden: detta är min kropp, detta är mitt blod, detta är jag, utgiven och utgjutet för er. Det går inte att förstå. Det finns teorier, tankar som kan hjälpa oss att bena ut och strukturera. Kanske göra det lite mer begripligt, men förstå. Förstod Jesus själv riktigt? Han var alltigenom Gud, men också alltigenom människa. Han visste att det var nödvändigt. Och det räckte för honom. Men förstod han? Kanske. För han sa en gång: om vetekornet inte faller i jorden och dör, förblir det ett ensamt korn. Men om det dör, ger det rik skörd. Herre Jesus Kristus, gör mitt liv till en helhet. Jag tecknar korset på min panna, på min mun och på mitt hjärta. Teckna korset för mina tankar, mina ord, mina handlingar. Med en bön om att ditt lidande på korset ska vara mig till läkedom. Att din övergivenhet ska öppna kärleken för mig och ge mig hopp att din död på korset ska väcka livet i mig. Låt oss tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Evige allsmäktige Gud, förbarma dig över oss. Herre, hör vår bön. Herre Gud, Fader i himmelen, Herre Guds son, världens frälsare, Herre Gud, du helige Ande, förbarma dig över oss. Var oss nådig. Hjälp oss milde, Herre Gud.
Låt oss be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
Tag emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Då det redan hade blivit kväll. Det var förberedelsedag, alltså dagen före sabbaten. Kom Josef från Arimatea, en ansedd rådsherre, som också han väntade på Guds rike. Han tog mod till sig och gick till Pilatus och bad att få Jesu kropp. Pilatus blev förvånad över att Jesus redan skulle ha dött. Han kallade till sig officeren och frågade om Jesus verkligen var död. När han fick veta det av officeren skänkte han Josef den döda kroppen. Josef köpte linnetyg, tog ner honom och svepte honom i tyget. Han la honom i en grav som var uthuggen i berget och rullade en sten för ingången till graven. Maria från Magdala och Maria Joses mor såg var han blev lagd.